från något djupt här. Hör man när gitarren längst bak? Vad är det? Längst fram hör man alla. Ja, längst fram. Ingen vet vem jag är, liten sopa från Linné. Blir aldrig någonting av mig, det har jag hört sedan jag var 3. Och den känslan sitter fast i mig, i varje litet steg. Känner mig som månen under hustaken. Jag blir aldrig riktigt hel. Nej. Sitter på Nordhems med all min skam och en bok hur man blir frälst. Bli på sidan, det är allt jag kan. Just nu tar jag vad som helst, men himlen ger mig ingenting. Bara ge mig något så jag blir fri. Det är så tom och osynlig. Till och med min skugga går förbi. Ingen allt, ingen allt, jag är ingen. Ingen alls, ingen alls, jag är ingenting. Går vi vattnet bakom Sjöbergen, där hänger stadens sämsta vän. En bro upp till Hisingen, lyser den igen. Så många lampor som har slocknat där, hörde jag om Anna häromdagen. Men så länge skiten rinner under den, ser ni bara ljusen över stan. Ingenting, ingenting, ni ser ingenting. Ingenting, ingenting, ni ser ingenting. Jag är ju född i innerstan i Göteborg. Jag hängde med farsan ganska mycket så här, någon gång i månaden. Han spelade skivor på svartklubbar och sådär. Och innan så var vi alltid på Linnégatan, fanns det liksom lite olika krogar. Det var Siphon, så var det 12.52. Och alla stängde liksom en viss tid, som var väldigt tidigt tyckte de flesta. Folk gillade att dricka vidare. Men den här låten handlar om Siphon och vad som hände med den framtiden. För det var, den kallades sen för Kronan ett tag. Men då hade de kvar väldigt mycket av liksom gamla liksom, folket som var där innan och som hade varit där på glada 80-talet och sådär. Och då var det väldigt mycket bilder på Totta och folk pratade om gamla nationalteatern den tiden. Så här. Men när man är liksom, alla har inte samma, kan inte se det på samma ljus. Så att den här låten handlar lite om hur jag ser på det. När jag var ung så tog jag uppåt. Nu lite äldre tar jag neråt. Flög mellan helvetet och himlen.
Inne på kronan ser jag slummen. I varje glas så ligger drömmen. På alla väggar hänger tårtar. Gamla gardet här är fast i hans skugga. Här är fullt med folk som letar efter något de aldrig hittar. Kanske en morgondag som stannar att vakna helt ny utan tårar. En vers. Jag går i mina gamla kvarter med min dotter. Går med AK runt kvarteret. Hon vet inget om fördärvet. För hennes skull håller jag mig undan. Vill inte fastna på en stol, nej, på kronan. Ni ser premiärnerven här. Första gången jag körde en låt. Jag tänkte ta en sista låt som är en liten känsla av, det vet ju alla, att man bara kämpar på med allting, men just ibland så får man liksom en liten frizon där man får bara känna sig avslappnad och lugn och ro. Och det händer inte så ofta. När man är yngre så tror man ju så här, om jag lever rätt så kommer jag bli lycklig hela livet. Men det är inte riktigt så, utan det är fortfarande så här att bara då och då så får man en liten känsla av att känna sig. Och för mig är ju lycka lugn och ro. Och det här handlar lite om en känsla av att ha träffat någon och så är man på väg till den personen. Och i den lilla filmen som utspelar sig här så är man lugn och lite lycklig. Men inte lättast lite. Gå med lätta steg på väg till dig. Några lätta mål glider över mig. Och äntligen blåser medvinden. Gå med lätta steg på väg till dig. Till dig. Så länge sen jag såg någon i ögonen. Men man lever på, och man lever på för att känna så här. Ja, det räcker så. Och hela världen verkar stå helt still. Att bakom ryggen ge mig ingenting. Jag glömmer bort mig själv lite till. Lite till.
så jättemycket. Är vi nöjda så? Ska jag ta en liten till? Gärna. Jag skrev en liten... Det här var min första låt jag släppte för den här skivan. Det var... Jag skrev en liten grej till den. Att det var... Att kärlek ska vara som starkast på botten. För att topparna brukar lösa sig själva. Och det är väl lite... Om man tur att träffa någon som hjälper en när man är där nere, då ska man vara väldigt glad. Den handlar om det, den här låten. Ta din mörkaste himmel, låt den hänga över mig. För det enda ljus jag behöver är att du stannar hos mig. Börja om, så kanske vinden helt väntar om bakom oss. Jag kan se att den blåaste himlen, ja, den finns fram för oss. Tack så mycket. Jag är otroligt glad att det är sånt som inte fanns med. Jag ska bara veta det.